Nej. 4 000 kronor har jag, 4 000. 4 000 kronor, någon som ger mig 4 500. Där har jag 4, så då. 4 000 hade jag där, 4 000. Vem säger 500 till då, 4 000? 4 500 och 5 000. Och 5 500 och 6 000. 5 500 är värt 5 500. 6 000 kommer där. Och 6 500 och 7 000. 7 000 och 500. 7 500. Ska du ge mig 8? 7 500 kronor. 8 kommer, 8 000. 8 000 kronor. Då är det din 8 000. 53. Vem ger mig en 500 inför skopan? Någon som har en 500? Vem ger mig 3 000 för lastbilen? Någon? Någon som ger mig 3 000? Är det 2 000? 2 000 kronor hade jag där, 2 000. 2 000 kronor, vem säger 500 till då, 2 000? 2 000 kronor har jag, fick jag 500 till då, någon gång? Då är det din 2 000. Då är det 250 här. Vad var det? En kille. Och stå runt i.